Yeah. Vad är det som gör att ni kan vända ett femmålsunderläge och ändå vinna? Det är en stark tro på konceptet. Det är en lagånd, lagmoral och gott trente spelare. Coachningen då? Vad gjorde du när ni låg under med fem? Vi är lite där att vi byter spelare framför att byta system. Vi prövar det först. Det fick vi till. Vi fick lyfta försvaret fram en meter. Tog duellerna högre på 7-8 meter. Holdt spanjolene mer unna 6 meter strek, flyttet bedre mot venstre, Silje redder noen viktige baller, Emily kommer inn på straffer. Vi får kjørt noen kontringer, og det får løses. Og så snakket vi om det kollektive spillet fremover. Vi var utdisciplinert i første omgang, mye bedre i andre omgang. Grattis! Takk.